allihopa, det är jag som Mackan och välkomna till en ny video här på Karamels Epic. Idag så ska vi köra lite med jailbreak här. Och idag har vi hela bilen full här alltså. Gud, det är jättemånga med. Och vi har med oss Benji Boy. Men ja, vi har verkligen hela bilen full. Och ni kanske har sett i titeln. För idag så ska vi köpa det lilla skeppet. Jag fick veta att Daniel just har det. Okej, jag skriver också. Ja. Så vi har med oss Daniel. Vi har med oss Lejonet också, som är en annan av följarna. Så jag tänker att vi ska ta och köpa det här skeppet. Och det har jag velat göra typ ända sedan det kom. Alltså sedan den nya uppdateringen. Nya inom citationstecken. Nej, eller va? Vadå? Ja. Hej Daniel! Okej. Matteo, jag tänker så här. Du vet vad vi gjorde. Oj, nu är det lite terrorligt nu. Mm-hmm. Jag kommer ihåg vad vi gjorde förut med militären i kapten. Ja. Så vi inte göra det. Jo. Det ska vi. Men det finns på ett sätt. Okej, hörni. Men nu kör vi. 3 by sloop. 3, 2, 1. Bam. Och där har jag bara 755,000. Härligt. Nu. Gå ombord på mitt skepp allihopa. Oj, jag gillar att jag får såna med mig. Kan jag få lite? Nej, inte idag. Men okej, okay, alltså gud. Nej, men inte. Gud! Åh gud, vad händer? Nej. Lejonet har landat. Då är det bara Daniel och Benji Boy kvar. Okej, Benji Boy. Benji Boy är på. Och Daniel är på. Nice. Okej, alltså jag har aldrig kört den här förut. Den är väldigt cool att köra måste jag säga. Alltså den rör. Va? Nej. Stå inte där framme, stå uppe i korgen. Men alltså den rör sig verkligen som en riktig båt. Jag ska låta Benjamin, hoppa inte nu. Så. Okej, ni kan stå där. Nu kör vi. Stå bara stilla. Stå stilla här nere. Så. Nu åker jag. Hello! Ja, det kan du väl få. Men någonting som jag har velat prova typ ända sedan ny uppdateringen på staden också. Gud, vad hände? Så, nej men... Snälla. Om du testar gå av där fram. Vad händer då? Ja. Ja. Nej men jag kan inte köra. Vi är på grund. Jaha, vi har gått på grund. Ja, det förklarar saken. We are grounded. Ja, nu. Nej. Snälla. Så. Ja, jag fixar det, Matteo. Putta på. Mitt huvud puttar upp den lite grann hela tiden. Benjamin hjälpte oss. Han flyttade upp ett skepp som var på grund. Okej, vi får hålla koll här i vattnet. Nej. Ja, du var inte. Du får stanna kvar. Det är han som ramlar. Okej, men det här har jag velat testa ända sedan det kom också. Den här bron med det här skeppet. Wow! Vad var det? Du hamnade på grönt igen. Det gjorde inte alls det. Man får inte hoppa på båten. Hoppa inte. Skriv det. Du, ja, men... Snabbare. Jaha, det var det du ville. Men vi kan försöka igen. Kan du painta den? Nej, det tror jag inte. Nej, det går inte. Vem? Va?
Kör full fart mot. Men åh, lejonet. Ja, ställ dig inte där då. Daniel. Så. Daniel. Jo, nej, men alltså. Båda två! Snälla, hoppa inte. Don't jump. Don't jump. Okej, nu ska Benji Boy försöka hoppa upp på bron. Om vi lyckas med det här alltså då. Herregud. Så ja. Pullkareta. Nej! Nej! Benjamin. Jag kollar på dig. Oh, Benji boy has got a magic. Under bron. Ja, det här känns som en dålig idé. Men visst. Kan vi flyger. Genom att flyger. Va? Okej, okej. Jag ska bara. Abam. Så. Det verkar inte funka. Daniel, du följer med. Han flyger förstås. Det måste vara den biten gjort. Jag måste åka längre bort så att alltså, den liksom fälls ner igen, båten. Men den kommer inte fällas ner. Eller, alltså, nähä, varför inte? Det verkar inte som det. Lägg om ett. Kör mig bara hit till vänster om bron bara. Som så att jag kan hoppa upp på bron. Kör det. Eller höger. Matteo! Får se, men om vi gör så. Åh, kolla! Daniel är tillbaks! Inte jag. Matteo! Så. Matteo! Men snälla vänner, hoppa inte här. Han vill sätta. Nej! Jag måste dö! Nej. Nej, Matteo. Yes. Nej, en! Men herre. Ah! Blev han resettad eller resettade han själv? Ja. Daniel säger att han blev resettad. Simma bort härifrån nu. Okej. Okay. Så. Och så håller och så är du nere på däck. Inte gå upp dit. Nej, just det. Var nere på däck. Så bra. Stängs igen, Matteo. Nu kan jag hoppa upp. Båten stängdes. Det var inte någon lejonet. Det var inte någon entity där. Come on, turn the radio on. Yes! Och så hoppa på i farten. Fort. Oh! Nej, inte lejonet! Lejonet, nej! Och titta, vad är det här för något? Det är Daniel som har den där kapsen. Så är det någon annan som har den där andra bilen som kan köra på vatten. Och jag den kan köra. Den har jag åkt i. Daniel skjutsade mig. Kan jag skjutsa i den? Men herregud! Snälla. Daniel, jag tror du behöver ta bort din kapsel för den tynger ner väldigt mycket. Jag blockar mig inte. Hitta kapseln! Om jag hoppar på den här, kan jag flyga den då? Nej. Inte? Jag tror du nej, kan, nej, du kan jag inte köpa den. Of course, vilka lämnar du? 5. Men flytta kapseln då? Men nej, kan inte. Åh, oh, vad nice, Don. Jag satte mig in och spånade en annan bil. Och backar. Snälla. Men det är en bil i vägen. Nej, jag stod bort. Nej, det är en grön bil i vägen. Och det var den där andra killen. Ja, den kanske jag kan sätta mig. Men varför spånade
Någon som kan flytta. Skriv det du. Wow! Åh jädrar. Ej Pog. Oh my god. Daniel föll av. Benjamin också kanske någon. Ja, Benjamin. Hoppa på. Hoppa på. Sätt dig lugnt och fint i båten. Lugnt och fint i båten. Come on, turn the radio on. Och helskotta. Nej, det är det. Oj, oj, där kommer den båten. Den kommer försöka skjuta ner oss. Jag tror vi vänder. Fan. What? Nej. Stick, stick, bort. Hallå, hej, tjena. Nu måste jag åka. Nu åker jag. Så. Jag har lite stabiliserat i alla fall. Åk inte med massa bilar under mig nu. Nej, nej, nej. Du skulle bara våga. Du skulle faktiskt bara våga. Åh nej, någon ramlade av. Lejonet ramlade av. Jag är en lojal vän så jag måste åka och hämta den. Nej, men du! Men snälla! Aj, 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 hela skolan står i lågor. Jag har jättekul när skiten brinner ner. Okej, men där är Daniel, där är Leon. Okej, alla är ombord, alla är ombord. Det tror inte jag. Nej men, regn är liksom inte entities. Matteo. Åh, Benjamin. Varför finns inte, det borde finnas säten på den här. Och allt du har, full kareta. Ja, det gör jag, kan jag tala om. Sen, kolla lampan där uppe! Va? Kolla lampan där uppe! Vad har jag gjort? Vad fan? Nej men gick vi på Benjamin, ner med huvudet. Ja. Ja, kolla, det funkar. Aj, någon slår mig. Ja, bra Benjamin. Snyggt. VIP alltså, VIP. Åh, helskott. Nej, nej, nej. Snälla. Du är kvar, jag är kvar. Okej, nu får vi, hej då. Jag vill inte vara med. Turn the radio on. Aj, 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 aj. You got all you need. Nej, jag är inte kvar. Okej, alla, nej, alla är inte ombord. Daniel. Daniel, du måste på. När ska du skaffa säten här? Så bra. Okej, let's go. Okej, så där är grotten där vi börjar. Jag tänker att vi ska åka lite bort till vulkanbasen. Nej, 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 nej. Appa, icy bicy lilla katt Daniel, lejonet menar jag. Snälla, snälla. Ja, just det. Mm. Alltså Daniel tror jag är den som har halkat av mest här. Men jag tittar med mig. Jag halkar om minst. Jag sitter fast. Yes. Ja, kanske var det. Du kanske hade rätt för en gångs skull. Jag sa ju det, det var ovädret. Okej, en står där framme, en står uppe i mastkorgen. Oh shit, hoppa inte. Jag vill så där igen. Ja, vänta, åh gud. Jag är kvar. Mm. Nej, bra. Jag måste svänga. Nej, Daniel. Lejonet! Förlåt, glömde jag dig. Det som jag skulle säga, icy bicy lilla katt. Du får ont i magen, min lilla pommes. Spring till farmors hus! Nej, Benjamin. Åh, Pog, nej, det funkar. Haha. Okej, vi ska inte åka dit. Men Benjamin, sitt stilla i båtens knapp. Varför ska jag stanna för? Skjut inte på oss.
Nej, men... Han vill upp en master. Han sa det. Benjamin? Vad säger du? Är det dags? Ja, helikopter Pettersson. Vi tittar om jag kan lyfta med vanlig helikopter nu. Ja, det kan vi göra. Okej, okay, då vill jag att alla... Allihopa hoppar in i den lilla här. Nej, jag tar några oster. Ja. Jag tänker, om ni kan stanna här så kan jag hämta en helikopter. Du, lejon. Lejon här. Gör det. Vänta, jag kan inte spåna. Okej, Lena får stå där. Det är min. Ja, men... Kommer. Ja, och så hoppas vi att den där inte dispånar. Hoppar du och hämtar inte jag dig? Jag ser vet. Jag vi bör... Ja, eller så... Ja, vi vet du... Jag tar den här. Ja, ta den du. Den har ingen lina. Nej, men så sa det. Om den hade lina så är det så episkt. Prick stilla och alldeles spela. Han vill, Daniel vill att du ska åka med honom. Okej, okay, let's go. Vänta, jag tar med din. Ja, gör det. Det kan inte det, tror jag. Jaha. Den klassificeras, va? Tack. Den klassificeras väl som en helikopter? Ja, vet inte. Ja, hur får man de här hjulen? Jag vill ha dig. Benjamin, hoppa ut, pappa but. Va? Du måste ta helikopter. Okej, okay, där har du din drönare, så. Ska jag verkligen ta helikopter? Jag tycker du borde. Du borde, kan okay, ju testa i alla fall. Åk bort till vulkanbasen, det var där vi lämnade skeppet. Det har nog dispånat, ja. Du Daniel, vi måste åka helikopter, kom. Så. Okej, bra. Benjamin har den. Let's go! Ja, oh, det kommer att slå så lång tid för mig. Mm. Hejdå! Hejdå! Mm-hmm. Vi vill... Du är inte före än, kommer du? Va? Inget. Okej, okay, då du kör först. Ja, där. Oh, yes! Oh, oh my god! Okej, nu är det min tur, Nej, kom, ställ den. Nej, jag vill testa. Nej, men jag vill testa. Jag har också hyttet. Men jag vill också... Woohoo! Alltså gud, jag kan knappt lyfta med den här. Den väger så mycket. Ja, jag kan lyfta jättelätt. Alltså jag kan lyfta, men... Kolla, om jag bara släpper, då åker jag ner. Hörrni, hoppa ur och testa, ställ er. Ja, om jag släpper mig, jag åker knappt ner. Nej, inte jag heller så mycket. Men... Vänta, jag kommer sätta er allihopa. Nej, men åk inte. Sätt dig. Sätt dig vart? I den där. Jag vill ha med. Va? Ha. Jaha, du tänker alltså. Okej. Okay. Benjamin! Det var du. Vad har jag gjort? Din helikopter ramlade på den. Va? Fiska upp mig. Benjamin. Det här räknas inte som att fiska upp. Oh my god. Är det så här jobbigt ni har haft det? Ah, nej Daniel, inte köra. Kör inte. Men kör inte. Kör inte. Du måste ha ut och in linan igen för att resetta. Oh my god, alltså det här är typ det coolaste någonsin. Alltså kolla här, Det här vill jag ha som thumbnail. Jag är på ett flygande skepp med mina vänner. Och så en person som flyger oss. Tack. Det är också min vän, by the way. Liksom, kolla på det här. Oh my god. Lejonet, vart är du då? Där är lejonet! Lejonet! Hallå! Och det här är en bra entré. Japp.
Och så är du där. Bra, och så. Men du, då tror jag vi kör. Nej. Så, pogg. Ja. Alltså gud, det här är coolt. Det här är coolt. Det här måste jag ha en print screen på. Och så har jag äntligen köpt den också. Här, okej. Benji Boy är uppe i helikoptern. Vi har Daniel, vi har lejonet och vi har mig. Åh, gud, den spåna! Nej. Oh shit, jag är här uppe. Ah, polis! På tapis. Hoppa ner. Ja, let's go. Daniel var nere, tror jag. Ja, det är Daniel. Man kan se att det är Daniel för att hans ikon är liksom vit. Hej Daniel, här är vi. Daniel. Ja, vänta nu. Så, låt honom hoppa på. Jag försöker. Men hans bil fastnar hela tiden inne. Nej, vi kan inte dra. Han vill att vi ska dra på, att du ska, han ska stå på bilen. Okej, rätt. Hissa upp. Hissa upp. Ja. Det är bara att åka till skeppet. Okej, jag hoppar ut. Oh my god. Så, skepp. Och så kör vi in. Kör inte skeppet, inte! Måste jag släppa er i? Nej, tack. Om en av er faller av det som släppte igen mig. Alltså, kolla hörni. Här har vi det. Jag, Benji Boy, Daniel och Leonet. Så, och så, och nej, inte så. Så, gud, något av det här kommer jag använda som thumbnail. Det här kommer nog vara thumbnailen. Men hörni, jag tror att det får vara allt för den här videon. Så tack så mycket för att ni har kollat, som det var så kul. Om ni vill det, så glöm bort att ge en like på den här videon. Prenumerera så att missa när jag lägger upp fler videos. Det man inte göra. Och slå på en tidsklockan så du har notifikationen till när jag lägger upp nya videos. Det är kul. Och så har jag lite fler saker att säga. Gå in och kolla på 1348 Daniel på YouTube. Finns en länk i beskrivningen, hoppas jag. Vi har Benji Boys TikTok. Nej, det är inte värt längre. Okej, nej, det var tydligen inte värt längre. Men den finns. Ja. Men då har vi bara en sak till. Nej, det har jag inte alls det. Glöm inte att prenumerera på min Psychic Streams. Det är jättekul. Jätteroliga streams. Men hörni, då har jag bara en sak till att se. Nästa gång, det är jag som Mackan. Och hejdå! Woo!